uttrycker någonting som vi använder i JavaScript för att på något sätt kunna producera någon form av värde. Vi ska i det här kapitlet gå igenom vilka olika typer av uttryck som finns att tillgå i JavaScript och hur de fungerar. Vi kommer att titta på till exempel vilka operatorer som till exempel plus och minus och parenteser och sådana här grejer. Vilka operatorer som finns att tillgå i JavaScript. Vi ska vidare titta på hur man kan skapa sig enkla relationsuttryck och vidare hur man kan skapa logiska former av uttryck. Den här modulen har en ganska tät koppling till vilka regler som gäller för ett programspråk. Så programspråkets regler är fortfarande en av de här grundpelarna som vi vilar på även här. Men som sagt, idag ska vi titta på hur man kan använda sig av olika former av uttryck för att skapa JavaScript.